Kvinnorna har ofta fått stå tillbaka för männen i historieskrivningen. Men frågan är om inte några kvinnor med stark anknytning till Landskrona har satt djupare spår i vårt medvetande än alla männen tillsammans. Denna slagdänga finns det väl knappast någon som inte kan tralla några rader ur. Siw Malmkvist har blivit ambassadör för Landskrona trots att det var länge sedan denna firade artist lämnade hemstaden. Det var dock en annan ung kvinna som blev den första stora musikprofilen i Landskrona nästan 100 år tidigare. 1873 tog Amanda Meyer musikdirektörsexamen som första kvinna i Sverige. Något som rönte enorm uppståndelse på den tiden. Amanda var dotter till konditor Carl Edward Meyer och Else Sjöbäck som hade en egen servering och bageri på Gamla Kyrkogatan i Landskrona. Amandas far var själv musikdirektör men valde att satsa hela sin energi på dotterns framtid. Amanda Meyer komponerade själv ett antal musikstycken, främst för piano och stråkar. Parallellt med sin musikkarriär tillbringade hon sin tid hemma i Landskrona där hon bland annat så småningom köpte fastigheten Gamla Kyrkogatan 16 som var hennes födelsehem. Tyvärr dog Amanda Meyer endast 41 år gammal och begravdes i Amsterdam där hon då bodde. Hon var gift med Julius Röntgen och hennes båda söner valde själv musikbanan istället för den vetenskapliga som fanns på deras fars sida. En av två personer som har fått en egen permanent utställning på Landskrona museum är Nell Walden. Vem var den här kvinnan och varför har hon fått en egen avdelning på museet? En som kan Nell Waldens historia på sina fem fingrar är Birte Wibrand. Nell Walden var prostdotter som kom hit 1904. Hennes far arbetade som prost i Landskrona 1903-1933. Och Nell Walden kom hit och i Landskrona träffade hon Gertrud Schlasberg som var ingift i Schlasberg-familjen. Och Gertrud kom ursprungligen från Berlin och var syster till Herbert Walden. Så Nell kom hit, träffade Gertrud, träffade Herbert Walden. Och Herbert Walden var grundare av kulturtidskriften Der Sturm. Der Sturm var en tidskrift som Herbert Walden startade 1910 i Berlin. Det var en kulturtidskrift, det var en konsttidskrift. Det var en tidskrift där man faktiskt hade med riktiga tryck av konstnärer, bland annat Kokoschka. Oskar Kokoschka är med där. Der Sturm utvecklas så småningom till en galleriverksamhet. Det blir en konstskola. Det blir Die Sturmbühne som är en scen där man framför expressionistisk scenkonst. Man hade inte en fast scen utan man framträdde på olika ställen i Berlin. Det fanns ett café dit man kunde gå dit och diskutera alla teorier och teser man hade. Alla var välkomna. Ingen politik, men alla konstriktningar och alla nationaliteter. Nell Walden gifter sig med Herbert Walden 1912. Och de ger sig ut på resor över hela Europa för att samla ihop material till utställningsverksamheten, till tidskriften. Nell fungerar lite grann som en sekreterare kan man väl säga i början. Hon antecknar och skriver och tar kontakter, administrerar. Så småningom så arbetar hon som journalist för svenska tidskrifter och tidningar. I det här så får hon då en inkomst och den delar hon genom att lägga hälften på Der Sturm och hälften på att skapa en egen konstsamling. Idag vet vi att Nell spelade en ganska stor roll i Der Sturm. Hon var inte bara ett kuttersmycke och den vackra madonnan som liksom fanns med på balerna och utställningarna. Hon var visserligen väldigt fåfäng och hon hade kreationer i olika färger, munstycke, cigarettmunstycke som matchade klänningarna och så här. Men hon hade, vet vi idag av forskning, en betydande roll för att Der Sturm skulle fungera och gå framåt. Nell Walden kom ständigt tillbaka till Landskrona.
Dels för att besöka familjen, dels för att besöka Gertrud Schlagsberg. Hon besökte familjen i Handelsbankshuset här i centrala Landskrona. Och hon knöt oss kontakter till museet. Sven Berek, gamle chefen för museet, och hon blev goda vänner. Och Nell donerade så småningom väldigt mycket, det som ligger till grund för den utställning vi har på museet. En egen permanentutställning har även författaren och Nobelpristagaren Selma Lagerlöf begåvats med. Under 12 år i Landskrona grundlade hon sin världsberömda författarkarriär. Hon kom som nyutexaminerad lärare till Landskrona och fick arbeta på flickskolan i staden. Selma Lagerlöf kom att älska Landskrona och inte minst landskronaborna. Hon trivdes så bra att hon stannade kvar i stan 2 år efter att hon slutat sin anställning. Under åren i Landskrona fick hon sitt genombrott som författare. Hon skrev Gösta Berlings saga under tiden i Landskrona. Här fick hon också inspiration att skriva den kanske bästa svenska geografiskildringen någonsin, Nils Holgerssons underbara resa. Selma Lagerlöf blev Nobelpristagare och hyllad författare, men hon behöll sin kontakt med flera av vännerna i Landskrona. Inte minst bankkamreren Elise Malmros. Deras brevväxling finns nu till beskådande på museets smakfulla utställning över ett unikt människoöde. Nästa program kommer att handla om Tycho Brahe, Landskronas största kändis genom tiderna. Varannan vecka tar vi del av det aktuella jubileumsfirandet och den andra veckan guidar Lars Möller oss genom Landskronas historia. Allt finns att se när du vill på 24HD Play.